Emma Egerström, välkommen till Idrottsgalan. Tack snälla, alltid lika kul att vara här varje år. Ja. Om vi nu blickar tillbaka på det gångna året då, vad är dina idrottsminnen nu då? Ja, men det är alltid Sara Sjöström som sätter spår i mig såklart. Men jag tycker också att... Fyra EM-guld förra året, kan bli bättre? Alltså, jag tror inte att många i Sverige förstår hur stor hon är i världssimningen och hur mycket hon vinner hela tiden. Det är ju liksom gång på gång på gång. Så att varenda guldmedalj gläds jag otroligt mycket med Sara. Sen måste jag säga att en annan höjdpunkt för mig var ju definitivt vinter-OS. Där det skördades liksom framgång efter framgång. Och det är coolt att se den nya generationen där i vintersporterna. Och svårt att ta ut en person eller ett lopp där. Utan det var ett sammantaget bra mästerskap. Absolut. Och vad vill du se mer framöver nu då? Vad tror du om svensk simning nu då? Nej, men jag tror svensk simning ligger jättebra till såklart med Sara i spetsen. Och det blir ett otroligt viktigt år det här året med tanke på att det alltid är det året innan ett OS-år. Man vill gärna liksom, ja, hitta formen, utmana konkurrenterna lite grann och känna av. Och såklart att kvala till OS så blir det viktigaste för många. Och om vi ser till hockeyn då, herrarna tog ett VM-guld, försvarade. Mm. Ja, men jag älskar hockey, så att, det är också stort när Tre Kronor gör det. Är alltid med lagsport, det blir det ju mer liksom en stämning, en folkfest. Och jag är mycket mer hockey än vad jag är fotboll, så att, det var definitivt det lagguldet som jag tyckte var roligast under året som gick. Och nu sista frågan då, Jerringpriset, vem tror du tar hem det? Jag hoppas att Sara tar hem det idag och jag hoppas att hon tar hem det för att det känns som hon har blivit snuvad på det två gånger på raken nu. Så jag tycker att hon är värd det. Ja, då tackar jag så mycket. Tack snälla. Tack.